13.08, höjden y meter på en gran planta x år efter planteringen kan beskrivas med funktion y är lika med 0,6 plus 0,4x. Och då har vi fyra frågor där. Jag ska försöka att svara på de frågorna. Så första frågan är i order då, om ni ser A där. Hur hög är plantan 3 år efter planteringen? Då har vi pratat om meter. Då, så y är lika med 0,6 plus 0,4. Som ni ser där, x år är det. Så vi har x som är 3. Multiplicera med 3. Så har vi 0,6. Prioriteringsregel. Plus 1,2. Så har vi 1,8 meter. Det är jätteviktigt att ni skriver meter. B. Ange och tolka funktionens m-värde. Alltså m-värde är det talet som är ingen x, så 0,6. Vad betyder den? I er bok så har ni den här plantan, bilden på plantan. Det betyder att när de ska plantera den där plantan, där är 0,6 meter, så skriver jag här 0,6 meter. Alltså plantans höjd eller längd när planteringen sker. Ska vi titta på C, ange och tolka funktionens k-värde. Alltså k-värde C, istället för C. Så ser vi att k, den siffran bredvid x, det är 0,4. Så är det meter per år. Alltså den där som är, det betyder att den växer 40 centimeter per år, eller 0,4 meter per år. Det är den som säger det till oss. Och sen D. Efter hur många år är granen 3 meter hög? Och då pratar vi om Y är lika med 3. Och vi har fortfarande där. Så Y är 3. Är lika med 0,6. Plus 0,4. X. Jag vill inte ha 0,6 där. Därför jag vill ha bara X. När är frågan? Så jag måste ha negativ 6 till båda leden. Så har vi, jag gör här 2,4. Är lika med 0,4x. Jag vill inte ha 0,4x där, så dividerar jag den här. Komma där, det ska vara 0,4 också. Och det är höger led med 0,4. Och då har vi 24, dividerat med 4 är 6, alltså x. Så det tar 6 år, skriver jag här under så att ni ser. Att vi pratar om år. Så det tar 6 år innan den når 3 meter hög.